Telefonen är död. Åh, Gud. Varför ska vi alltid göra precis tvärtom? Alltid. Jag har alltid älskat en. Gift med en annan. Varför? Du kanske vill ha någonting att dricka. Nej, nej. Inget tack åt honom. Nej. Jag tror jag vet nu. Vi vill inte vara beroende av någon annan. När två människor älskar varandra är det inte på samma sätt. Det är alltid en som är stark och en som är svagare. Och den svagare är alltid den som älskar utan beräkning, utan förbehåll. Nu känns det som om jag vaknat upp. Det är någon slags dröm. Som efter ett annat slags liv. Av någon orsak gjorde jag alltid motstånd. Jag slogs mot någonting. Jag försvarade mig själv. Precis som om det fanns någon inom mig som säger: ge inte efter och gå inte med på någonting, för då dör du. Gud, vad dumma vi är ändå.